Oh my goodness. Look at the squad. Look at the squad. Oh my God. You go. You just go. I'm not going to go. Vi får fair play här. Vår runda går en minut. Freestyle, dance your style. Red Kid Cobra DJ. Oh my God. People with the claps this time. Oh ho. Oh ho. Hey!
Make some noise, make some noise, make some noise! Boom! Boom! Oh, wow! Boom! Barn, det här dansade mamma och pappa till när de var två. Mm, alltså att ni vet vad det är vi spelar för musik. Alla som syns här med den här låten, ni borde skämmas. Nej, hallå, de är bra, ja. Det är bra. De är bra. Next generation, I'm old! I'm old! Ja, han bara, I'm old! Vi är typ de yngre.